frågat om jag kan visa vad jag har för bitar här inne. Och det kan jag självklart göra. Vi kan ju börja på den här väggen här där jag har massa muggar. Och jag tänker att jag bara filmar lite snabbt. Eller lite långsamt kanske. Över alla bitar så för de som är intresserade. Pausa och kika om det är något spännande. Jag tror inte det finns tid till att säga vad alla bitar heter. För då kommer det här ta ganska lång tid. För det finns mycket bitar här. Men många av de här bitarna är sådana som jag har köpt från Lego Store. De har ju pickabrickväggar där. Så då tar man en sån här mugg och betalar för en mugg. Och så får man välja massa olika bitar där. Sen har vi en liten kruka här. Den tycker jag är rätt fin faktiskt. Ja, det är en bra idé tycker jag. Sen kan vi gå vidare mot mina fina vita trälådor här som jag har byggt själv. Så de finns inte att köpa. Det är många som frågar det också. Och nej, de finns inte att köpa. De jag har byggt själv. Här är det sorterat då i klossar. I storlek och i färg då. Så översta lådan innehåller då 1x1 i alla färger. Och så har vi 1x2 i alla färger. Eller ja, de flesta i alla fall. Jag saknar röda klossar. Jag har allt utan rött. 1x3 har vi här. Och även lite genomskinliga bitar, sådana tycker jag är fina. 1x4 har vi här. Och återigen två röda bitar. Jag vet inte varför jag inte har några röda bitar, men så är det. Och så har vi 1x6 då. Och 1x8. Så kommer vi till de stora klossarna. 2x2. Två gånger två igen, fast i andra färger. 2x3 har vi här. 2x4. Och 2x4 igen. 2x6. Och 2x8 och 2x10. Jag har inte mycket sådana där stora klossar faktiskt. Sen har vi lite så här specialklossar. Det är tegelstenar och vad man nu ska kalla de här bitarna vet jag inte riktigt. Men det är lite sådana här speciella klossar med olika mönster på. Och längst ner. Har du koll på denna leksak eller? Längst ner så har vi makaronbitar som jag kallar dem. Det är små, det ser ut som makaron eller hur? Tycker jag i alla fall. Och lite hörnbitar och sådär. Så det är klossar här. Sen till höger så har vi klossar som är lite modifierade. Så då är det ju 1x1. Och så är det en liten plutt på sidan. Sådana är alltid bra att ha. Sen har vi fler sådana i lite andra storlekar och modeller. De här är väldigt användbara med fokuserade. Det är bara två pluttar på två sidor. De är bra. Flera sådana här, lite större sådana klossar och sådana här gillar jag. Mycket bra bitar. De här trodde jag skulle bli användbara, men jag har inte använt dem än. När jag har dem i alla fall. Sen har vi såna här brackets. I olika former och färger. De här är jättebra. De här små såna. Så har vi lite större brackets. Och även lite sådana här hinge plates, eller vad de nu kallas, sådana här hinge, ja, sådana här. Och sen kommer vi till plates som är modified, så då är det sådana här med bars på och clips, så man kan göra gångjärn. Och
flera sådana. De här har ju tänder så de låser sig i olika lägen. Sen har vi fler gångar. Så det är ju rätt att kalla dem här gångjärn tycker jag, så jag tycker vi gör det. Och så har vi ball joints, alltså plattor med kulleder på. Och så lite andra så här snurrplattor och grejer. Och klossar som är modifierade med olika clips och bars på. Mycket bra, mycket bra. Och fler klossar med teknikpins på. Och lite sådana här hinges. Och så har vi gångjärn och ja, vad det nu är för någonting. Och slutligen också fler gångjärn, eller vad man ska kalla det. Så det var det. Sen har vi lite rolig kategori här. Här börjar vi med runda klossar. 1x1. Både vanliga och konformade. Och så har vi lite större sådana här. Och så lite så här. Det här vet jag 17 vad det är för blomma eller någonting. Men det är fin färg i alla fall. Och även såna här kupoler. Ja, ja, vad man nu ska kalla dem. Sen har vi koner och lite konstiga runda bitar. Och lite större bitar. Så här 4x4. Och så paneler. Här behöver vi köpa fler sådana här. Men paneler, små och stora. Och så lite större paneler. Och även sådana här handtag tror jag det är, den här kallas. Här är lite urplockat för jag har flyttat om lite sen jag fick min vinst. Men det var mycket fönster här innan. Det är lite kvar här. Sen har vi en blandad låda mitt ibland allt här. Det är både staket och livbojar och garageportar och paneler som ligger i helt fel låda. Och de här nya, jag vet inte om de är så nya, men det, jag har inte använt dem än i alla fall, men jag tror de kan komma till användning till någonting. Att kanske göra en gigantisk Audi-bil eller någonting. Sen har vi lite staket och sån här valv här. Så ja. Sen har vi knepiga bitar, brukar jag kalla dem. De är rundade på alla möjliga konstiga håll och kanter. Och såna här långa slopes är ju jättebra. Till allt möjligt. Allt från motorhuva till fågelnäbbar. Sen har vi kommit ner till lite bildelsrelaterat här. Lite däckhållare. Lite tågsaker. Och sånt där. Stänkskärmar. Olika sorter. Rattar, stolar, dörrar. Vapen. Flygplansvingar och propellrar och sånt där. Den här lådan har ju råkat tappa någonting på, ser jag, för handtaget är ju sönder. Den här är vindrutor. I olika storlekar och färger. Den här är ju sketchy. Sen kommer vi till olika plates. Slopes också förresten. Det här har vi sån här slopes med en liten sväng på. Plate with bow kanske det heter. 1x2 och 2x2. Så har vi lite större såna här. De här lådorna är inte speciellt bra utvecklade. För jag gjorde hål i lådorna för handtag. Det är jättebra. Sen gjorde jag insatser för att sortera bitarna i färg. Och sen insåg jag att den hamnar ju mitt i hålet, så det går ju knappt att öppna lådorna. Men de är ju snygga i alla fall. Så här har vi lite slopes. Större slopes och såna här. Oh, såna här. De här är bra. Så. Såna här inverterade saker. Såna här. Det är väl också någon slags slope. Och såna här lite större slopes. Här har vi lite nya, eller ja, inte jättenya, men lite nya bitar. Såna här
med lite tack i och såna här. I den färgen är ganska ny, korall. Helt värdelös, men den är fin. Och så lite onödigt stora slopes som jag aldrig använder. Den här lådan öppnas väl typ en gång om året eller någonting. Här har vi plates med en skena på. Sån här man kan göra skjutdörrar och massa konstigt bös med. Så det har vi där. Sen har vi 1x3 plates och så här hörnplattor i samma låda. Jättedumt. 1x4 plates i olika färger. Ja, här ser vi problemet med de här lådorna. 1x6 plates. Och så kommer tiles helt plötsligt. Det är lite blandat så här. 1x2 tiles. Och 1x3. Och hörn. Återigen, vi blandar 1x3 och hörn tiles. Och 1x4 tiles. Lite utplockat. Måste köpa fler. Och så hoppar vi upp här. Här har vi jumper plates. Eller som jag och Rickard, eller som Rickard kom på att det skulle heta mitt i prick tiles. För det är en tile med en prick i mitten. Så det är bra namn. Det kör vi på. Och så har vi lite större mitt i prick tiles. 2x2, 1x4. Men de är inte mitt i prick då, men ja. Sen har vi lite runda släta bitar. Vanliga släta med hål och med pluttar på. 2x2 runda plates. Och så lite så här hörnplattor med lite olika böjar. Och så har vi en till sån här låda som jag typ aldrig använder saker i. Sån här konstiga slopes. Och lite olika sorter. Och så kommer vi till wedge plates. De använder jag en hel del faktiskt. 1x3 eller 2x3 kanske det. I båda hållen då. Och 1x4 eller 2x4. Eller 4x2 är det väl. Och så lite blandade sorter och färger. Sådär. Och så en låda med väldigt blandat. Både runda plattor och runda klossar och kantiga plattor och hjärtan. Så här skickar jag faktiskt med ett i varje kuvert. Det är de som köper en signerad kloss av mig. Det kan vi kolla på lite senare. Och så har vi den här lådan, jättedum och trögt. Där här har vi tiles med lite studs på, eller pluttar. Och så har vi dishes. I olika storlekar och färger. Och så har vi lite långa plates. 2x16, 2x14, 2x12, 1x12. Och så kör vi lite slopes igen. Då är det vanliga slopes. 1x2. Och så 2x2. Och här är jättejuplockat, så jag använder aldrig sån här. Men 2x3, 2x4. Hörnslopes och lite längre 2x8. Och 2x6 visste också, det visste jag inte ens om, men de ligger ju här. Och så har vi lite så här slär, vad heter det? Mindre sluttande slopes, 2x3 och 1x3. Och så såna här hörn och lite större såna här, och ja, ni ser ju vad det är för någonting. Och så ännu mindre sluttande, de här är inte alls många, lådan är ju tom. Men det är såna i alla fall. Och så har vi plates igen. Min fina logik här. Här har vi 2x2 plates. Och 2x3. Och återigen blandar vi det med lite hörn och kors och grejer. Och så 2x4.
gånger 6. Och så kommer 1 gånger 2 mitt i allting. Visst är det logiskt? Och så kommer 1 gånger 8 och 1 gånger 10. Och så 2 gånger 8 och 2 gånger 10 då. Och så fler slopes. Dessa är inverterade. Det är ju samma som de där fast åt andra hållet. Och så ja, 2 gånger 2 då. Så samma där. Lite större som den här mindre sluttande som vi kallar den. Och så lite konstiga bitar, lite hörn och såna här. Jag har ingen aning om varför jag har så många orangea, men det har jag. Och lite såna där. Och så har vi lite så här som är väldigt sluttande. Alltså ännu mer sluttande bitar. Och slutligen såna här. Såna har jag verkligen inte många av, men såna här dubbelsluttande bitar. Slutar åt båda hållen. Det är en bra fokus. Och så lite större plates. 4x4 och 4x6 och 4x8 finns längst innan. Och så 4x10, 6x6, 6x8 och såna. Och så ännu större, 6x10, 6x12, 6x14, 6x16 är det väl längst in där, tror jag. Och så allmänt stora bitar som är jätteklumpiga. Som galler och stora tiles och såna här stora slopes och såna här. Och så har vi tiles igen. 2x2 och lite såna här hörn och böjar och kantiga saker och sånt där. Och 2x4 och 2x3 och lite såna makaron, ja, böjar. Notera metallic silver här. Fint. Och så, vad blir det? 1x6 och 1x8 tiles. Så det var den här väggen. Bara den tog ju en kvart att gå igenom, så vi måste ju öka tempot här, tror jag, för det är ju bara början. Här i hörnet så är det småkrafs, som jag kallar det. Jag vet inte om jag ska dra ut varenda låda här, men i varje låda här i då så är det ju sådana här små pluttar. Så är det i alla färger. Fler färger. Genomskinliga. Och släta sådana. Och släta tiles. Det kommer rätt. Och så slopes, eller ostbitar kallar vi dem. Fler ostbitar. Ostbitar som är genomskinliga. Det är lite mörkt här också, så jag ber om ursäkt för den dåliga belysningen. Stora ostbitar. Eller 1x2, de är inte jättestora, men 1x1 plates. Den här lådan är på fel håll. Det är 1x1 plates. 1x1 tiles. Och mer sådana. Och så genomskinliga plates. Och genomskinliga tiles. Och grillar. Eller galler. Eller vad man ska kalla. Och så sluttande galler. Och blommor. Många blommor. Så lite diamanter. Med betoning på lite. Också en liten blandlåda här. Det är lite stjärnor och flammor. Och, jag vet inte vad det är för. Sen går vi väl upp här då. Här har vi såna här små minifig brackets. Alltså kedjor. Och lite ja, trådar. Och så har vi lite olika bars av olika sorter. Den är också på fel håll.
alltså muggar och glas. Så lite mat. Vita bananer och svarta korvar, det tycker jag är lite kul. Så lampor eller vad det här nu är för någonting. Och så lite kranar och lite andra roliga småbitar som är användbara. Här har vi runda plates med hål i och sådana där tiles med pinnar på. Och så tiles hörn, eller så här rundade hörn. Vad har vi här då? Just det, sådana här plates med tänder på. Och så vingar och horn. Här har vi inte mycket alls. Och så lite såna här armar och konstiga saker. Och så lite olika bars och clips och klämmor och sånt här. Och tiles med clips och såna här. Ni vet vad det är för någonting. Plates med clips åt ena hållet och plates med clips åt andra hållet. Sen har vi lite här. Ja, jag tycker de är ganska roliga de här lådorna, för det är lite så här småplock. Här har vi lite däck och fälgar. Däck och fälgar, eller däck i alla fall. Flera däck och fälgar. Däck och fälgar, modell liten. Och lite olika saker som minifigurer kan åka på. Cyklar, kanoter, båtar, säckarkärror, surfbrädor, skateboard eller sånt. Saker som minifigurer kan slänga saker i, som lådor och soptunnor och baljor och sånt här. Och så har vi lite djur och nät. Och så sån här blad, plantblad, grönt och gult och orange. Och så lite andra plantor, lite blad och ett träd. Och ännu fler blad och plantor och växter och sånt. Och palmblad har vi här och lite så här svarta palmbasar. Och här har vi lite flaggor och skyltar. Sen ovanpå där har vi lite baseplates. 16x32, 32, 32, 48, 48. Sen kan vi gå till vänster här, då har vi min lilla pickabrick-inspirerade vägg som innehåller massa olika småbitar av teknik-lego. Så det är lite olika pins och kortare axlar och flera pins, lite sån här bushes, half-pins och lite så här ball joints och lite kugghjul och sådär. Så lite som man behöver ofta och mycket av. Sen ovanför där har vi Technic Connectors. Jag öppnar inte de här lådorna utan man ser ju in liksom vad det är för någonting. Olika sorter. Såna här. Såna där. Nu speglar det sig här. Såna och såna. Och så lite så här pins. De här tycker jag är jättebra. Och så frames och ja, lite sånt. De här lådorna ser bara ut så här. Det är ganska stora fack i de här. Så det är ganska blandat här. Och så fortsätter det upp här med lite såna här bitar. Och längst bort här då har vi axlar. Den här lådan är rolig. Här är lite så här växelgrejer och kardanaxlar och sånt här. Sen har vi axlar, olika storlekar. Och så lite kugghjul då, och snurrbord och sånt här. Så det har vi där. Sen ovanpå det har jag lite motorer. Jätteblandad låda, och sen är det ju mest växter här, så det är såna där och såna där blad och blad och blad. Och flera blad. Och så buskar och granar. Och sen nedanför där har vi, det här är lite så här, jag har mycket av, eller för mycket av, för att det ska få plats i de här lådorna.
Men det är för lite för att det ska vara värt att lägga in en sån där mugg. Så det ligger här. Det är lite extra av det jag redan har. Och så har vi lite minifig-detaljer här. Byxor, tröjor, huvuden. Och så en till sån där låda med saker som inte får plats i lådorna. Och så har vi lite stora paneler, jättestora fönsterramar, bildetaljer, stolpar, berg- och dalbanespår, höga klossar, fönsterramar, långa klossar, dekorerade bitar. Så alla bitar här inne sitter på en liten baseplate så man ser vad man har. Det här vet jag inte riktigt vad det är för någonting. Och här är långa bitar. Så det var väl den här väggen klar då. Sen kommer vi till min byggdel här där jag har mitt byggbord. Jag kan börja med att kolla på det. Jag backar upp här lite. Här har jag mitt bord. Som vanligt är beslamrat med massa saker som jag bygger på. Och så har jag min lilla stol där då som jag sitter på. Och om vi börjar här då så har vi en hög med lådor där det finns lite däck. Omotiverat många tegelstenar, fälgar och flera däck. Sen har vi en liten stapel med teknikbitar här. Eller ja, ovanpå ligger det klossar och lite plattor. Och sen här, ja, här kan man tro att det är 1x2 plates, men det är det inte. Det här är bara en färgkod för vilka sorters färger på teknikpaneler som finns här. Det här finns ju blåa då. Och orange, röda, gula. Gråa och gråa. Vit och svart. Och så har vi teknikklossar. Alltså klossar med teknikhål i. 1x1, 1x2. Och så lite längre sådana. Och så plattor med teknikhål på och andra teknikkopplingar. Och sen har vi små däck. Och snören och lite fälgar och sådana här. Ja, sånt. Och sen kommer vi till lift arms. Har vi små här. 1x1, 1x2, 1x3. Och så lite längre. 1x7, 9, 11 är de väl här. Och så ska vi... Här har vi 13 och 15. Och så hörn. Eller L-formade eller vad man nu kallar dem. Och så... Hörn. Fast inte hörn, alltså... Ja. Så tunna såna här. Flera tunna. Och så lite rattar och motorblock och andra konstiga detaljer. Såna här stödbensgrejer och kulleder. Och lite tryckluftgrejer och ramar och slangar och såna här. Och skopor längst in. Sen är ju den här lite i vägen. Drar över den där. Det är en ganska ordentlig pjäs där förresten. Pokalen från Lego Masters. Sen så kommer vi till sådana här större lådor då. Här då är det vita plates. Jag kan tillägga att mycket av det här Lego ska ju användas i mitt V70-bygge där jag bygger min egna bil. Så vita plates, gråa klossar, minifigurer mitt i allt. Och sen är det så här. Ja, men det är klossar. De här. Det där var ju inte tanken. Nu lossnar hela listan. Det där blir sånt man visar sen efteråt. När klippet är slut. Ja. Här har vi klossar då. Såna här tegelstenar. Ja, och sen har vi då lite olika klossar här då, så gråa klossar, tegelstenar i olivgrönt och mörkret, beige klossar, beigebruna, grönaktiga, rosa, röda, gula, blåa, blågröna, vita 2x2, beige och vita, beige sådana och bruna. Gula och röda och rosa och blåa. Och så jättemånga olika färger.
blått och grönt och rosa och gult och rött och sådär. Och så har vi fler beige här då. Och så kommer vi till fönsterramar, så då har jag ju blandat typ alla färger i här. Så det är en storlek där, en lite större storlek här, större storlek här. Ja, man ser ju liksom det står. Den här i, en massa såna här vindrutor. Jag kan ju fundera på vad jag ska ha dem till, men det ska ni få se så småningom. Jag har så fler fönsterramar och dörrramar. Lite långa plates i mörkgrått. Sen är det mycket så här till bilen. Svarta klossar, vita klossar. Fler svarta klossar, gråa klossar till insidan. Grå och grå. Svarta plates. Svarta och vita plates. Svarta och vita. Mörkgråa, ljusgråa. Fler vita plates. Större plates längst ner där. Och en till sån här låda med lite oanvändbara men fina färgpanelerna. Mörkrött. Sådär. Och så, ja vi kan ju börja här nere. 2x4 tiles, mörkblåa och gula tror jag det. Ett gånger fyra tiles i mörk beige. 2x2 mörkgråa och fler sådana. Och så gråa 2x4 tiles, både ljusa och mörka. Och så mörka, mörkbruna tiles 1x6. Det här är till listerna i bilen. De är lite mörkbrunaktiga. Och så har vi ljusgråa så här 2x2. Teknikramar, om det är svart. Lite blandade lift arms, det är bra att ha sådär om man bara vill plocka lite snabbt. Sådana här ramar. Långa sådana. Sådana här taggiga bitar som man kan ha som kuggstänger. Och så en låda med massa olika hubbar till att bygga mindre bilar i Lego. Eller ja, det är ganska stora bilar, men bilar i alla fall. Så det här går jättebra ju. Ja, sådana. Och fjädrar och länkarmar. I olika modeller. Varför fokuserar du inte på Legot? Så. Och så röda genomskinliga 2x2-klossar. Och så såna här genomskinliga paneler, vita paneler och fönster. Insatser då till såna här ramar. Och så gråa klossar, vita klossar, vita plattor och vita plattor. Vita klossar, svarta klossar, gråa klossar. Så här tonade genomskinliga klossar, röda genomskinliga, gråa och vita, och så såna här plates genomskinliga, 1x2. Vita klossar och vita plattor och beige plattor och beige tiles, svarta klossar längst upp där. Och sen har vi en liten rad här med olika bitar. Här har vi mörkgråa wedge. Genomskinliga bitar. 1x2, 1x1, 2x2 och lite gröna blått. Ljusgråa plattor och svarta 1x3. Beige plattor. Ljusgråa tiles. Ljusgråa wedge plate. Vita tiles. Oj, här var det exponerat. Så. Och en liten blandlåda med roliga saker. Såna här är jätteanvändbara. Röda hjärtan. Såna här hörnböjar. Såna här brödlimpor kallar jag dem. Och 3x3 runda tiles. Det är det. Svarta tiles. Gråa tiles. Gråa plates.
dörrar av olika sorter. Och mindre fönster av olika sorter. Och lite såna här snottricks, alltså klossar med puttar på sidorna. Här är en kruka jag byggt. Och så här är ju lite det jag håller på att bygga, och jag bygger ett litet kasino då, det är från programmet. Ett hus, det här har jag byggt ihop, det här spökhuset. Den här finns instruktioner till nu att köpa. Den här lilla lastbilen. Såna här klossar kan man köpa. Det säljer jag. Signerade klossar i 20 olika färger. Det finns på min hemsida. Eller min webbshop. Men nu ska jag plocka upp det där då. Här är min hund också. Vill du hälsa, Alexi? Ska du vara med på YouTube? Ja. Ska du vara med på YouTube? Nej, kanske inget för dig. Så du vidare. Ja, sen är det inte så mycket mer klossar här inne faktiskt. Det är lite plates här som jag har på bordet och lite så här större teknikramar. Sen är det ju lite småbyggen. Det mesta jag har byggt har jag ställt ut faktiskt. Jag har inte så mycket byggen här, men här har vi en litet diorama från första avsnittet av Lego Masters Sverige då. Så då byggde vi ett litet set och nästan alla deltagare köpte sig ett sånt. Och så är min alternativa modell av den där lastbilen där. Porschen står här i min lilla köksavdelning. Så här har jag ju kyl och mikro, flingor, kaffemaskin, kaffe, ketchup, plåster. Väldigt bra. Klossar i vassa. Och här har vi min 3D-printer där jag printar lite fälgar. Lite fler modeller, lite Mercedes-lastbilar. På den här väggen har jag köpta modeller mestadels. Förutom Scanian där så är ju alla de här köpta. XC90 står där och glänser. Här har vi träd. Lite Kalanka och Pluto. Här är bitar som ska vara till 25 sådana där Volvo-lastbilar. Lite en specialutgåva. Och så har vi ett skåp här med lite fler set då som är köpta. Lite arkitektur och lite sånt. Så det är väl det egentligen. Det är inte mycket mer spännande än så. Och vi har väl gått igenom alla bitarna här inne nu, så kan vi ta en snabb titt ut i förrådet bara, för bitarna som är här är ungefär en tredjedel, lite drygt, av det jag har. Men vi kan ju gå ut och kika i förrådet här ute. Här har vi då mitt förråd som är smockfullt med backar med Lego. Så längst fram här har vi tre backar med bara blandat Lego. Det är osorterat. Och bra att ha, helt enkelt. Sen är det, alltså det är mycket vita bitar som jag ska ha till min bil. Och nästan alla backar är ju bara fyllda med olika storlekar av vita klossar. Någon låda eller två är fyllda med såna här rutor. Som också ska vara till bilen faktiskt. Ni återstår att se hur det ska funka, men det är tanken. Och så är det lite så här andra bitar. Typ röda plattor och så här. Ja, det är lite blandat. Sånt som kan komma till användning. Så ja, det är svårt att visa bättre än så, men så ser det ut. Så det var väl allt jag hade att visa. Eller jag har ju nästan glömt att visa där. Här har vi en lykta till Volvon. Och en luftfräschare, en poppy. Det är väl så långt jag har kommit i det fysiska bygget än så länge.
Jag håller på att bygga ett stålchassi och sådär nu som ska bli basen. Här bygger jag faktiskt samma bil, fast i mycket mindre skala. Samma V70 fast mycket mindre. Ska vi avsluta videon tycker jag? Och gå ut och leka lite. Ja, det gör vi. Men jag får väl tacka så mycket för att ni har kollat, om ni nu har kollat så här långt. Jag förstår om inte alla tycker det är kul att kolla på bitar, men jag har fått frågan och nu har jag visat det. Så hoppas ni är nöjda. Och glöm inte att kolla in min webbsida där ni kan köpa instruktioner och en limiterad upplaga av den här så småningom. Och signerade klossar och lite andra små saker och så. Allt som kommer in där stödjer ju V70-bilen, Lego-projektet där, som ni vet. Så tack för att ni kollade och ha det så fint.